Välkommen till Töcksmarks kyrka. Söndagen som ligger framför oss den 23 augusti är i kyrkåret den 11:e söndagen i trefaldighet. Och temat för söndagen är tro och liv. Evangelietexten som läses är hämtad från Matteus evangeliet kapitel 23, vers 1-12. Tidigare i texten i Matteus evangeliet så har överste präster och fariser försökt sätta Jesus på prov genom att ställa besvärliga frågor till honom. Och detta har de gjort för att försöka få fast honom på något sätt. Och Jesus har då svarat de skriftlärde och gjort dem svarslösa. Vi läser. Jesus talade till folket och till sina lärjungar och sa: de skriftlärda och fariseerna har satt sig på Moses stol. Gör därför allt vad de lär er och håll fast vid det. Men handla inte som de gör. För de säger ett och gör ett annat. De binder ihop tunga bördor och lägger dem på människors axlar. Men själva rör de inte ett finger för att rätta till dem. Allt vad de företar sig gör det för att människorna ska lägga märke till dem. De skaffar sig breda böneremsor och stora manteltofsar. De tycker om att ha hedersplatsen på gästabuden och sitta främst i synagogan. Och de vill bli hälsade på torgen och kallas rabbi av alla människor. Men ni ska inte låta er kallas rabbi. Till en är er läromästare och ni är alla bröder. Ni ska inte kalla någon här på jorden för er fader. Till en är er fader, han som är i himmelen. Inte heller ska ni låta er kallas lärare. Till en är er lärare, Kristus. Den som är störst bland er ska vara den andras tjänare. Den som upphöjer sig ska bli förödmjukad. Och den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Vi ber dagens bön. Helige Gud, vi ber om ärlighet i vår tro och rättrådighet i våra gärningar. Hjälp oss att göra det goda vi vill, så att vår tro och din nåd speglas i våra liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen.